Hallå, Ronald Domlid här på Reduxi. Nu sitter jag med Maxwell och vi ska idag visa hur man på ett enkelt sätt uppdaterar sin sonen från vanlig tidsstyrning, schemaläggning, till AI-styrning. Så vi ska titta på ett konkret sajt. Så den här videon kan ni använda både som slutkund om du själv vill göra det här, eller om du är installatör och vill uppgradera eller uppdatera en av dina kunders sajter. Så låt oss börja med att titta på Sonnen-sajten via Reduxi appen, webbappen. Ja, hallå allihopa. Mitt namn är Maxwell Binotta. Jag jobbar som support på Reduxi och vi ska kolla på den här sajten. Så jag börjar med att dela min skärm här, så ska vi titta på hur det ser ut hos kund. Kunden här ser vi, Leif Skarp, har en Huawei-anläggning, en solväxelriktare, har också en Sagemcom-mätare och en Sonnen hybrid växelriktare. Vi ser här hur systemet beter sig. Om vi tittar på graferna så kan vi kolla lite närmare på hur systemet uppför sig. Om vi tittar på grafen här så ser vi till vänster så har vi vår y-axel. På den här så ser vi då hur mycket effekt vi har. Till höger på y-axeln ser vi också state of charge eller laddningsprocent för batteriet. Så om vi tar bort lite grejer härifrån. Jag kommer börja med att ta bort konsumtionen och ta bort nätet och solen. Kvar har vi bara batteriet. Vi ser att den här blåa linjen, den representerar laddningsprocenten för batteriet. Vi ser här att batteriet börjar ladda ungefär klockan 9 på morgonen. Och så laddar den upp hela vägen till 100% ungefär vid 11:30. Sedan så har vi då en paus i batteriets urladdning och sedan börjar vi ladda ur. Den blåa arean här representerar då alltså hur många kilowatt vi laddar respektive laddar ur batteriet med. Här ser vi då när vi lägger till konsumtionen hemma så har vi den gröna arean. Den speglar alltså hur mycket vi förbrukar i hemmet hela tiden. Lägger vi på nätet här så ser vi också att vi har en orange linje. Den representerar alltså hur mycket vi hämtar eller laddar ur till nätet. Och allting som är under nolllinjen betyder alltså att vi hämtar, vi konsumerar. Allt som är över nolllinjen har vi alltså produktion eller export. Så här ser vi då att vi inte exporterar någonting till nätet utan vi konsumerar för att ladda batteriet och sen så ligger vi på netto noll ungefär här. Så Maxwell, om vi tittar på en vanlig kund under vår och sommar så vill du ju vara självförsörjande och på höst och vinter vill du jobba med det som kallas för energiarbitrage. Att batteriet laddar upp billig el från nätet och sen använder, det vill säga laddar ur när du behöver konsumera. Och med vårt system så kan man ju ställa in egna scheman. Så du kan själv välja vilken dag och vilken tidpunkt och vad batteriet ska göra. Men det är väldigt många kunder som vill att AI ska styra det här. Så den här datan vi har tittat på nu genereras utifrån en manuell styrning. Och ska vi titta lite grann hur det schemat ser ut? Absolut. Så, några kommentarer extra där. Om vi scrollar ner på den här sidan, på samma sida vi är nu, så kan vi också se priserna för dagen. Så här ser vi kvart för kvart vilka elpriser vi har för inköp av el. Så att optimalt, om ett system ska fungera optimalt, så vill vi alltså att batteriet ska ladda upp när vi har låga priser. Och sen så vill vi förbruka när vi har våra högsta effekttoppar. Och det här hjälper Reduxis AI oss att göra. Så, då går vi in och tittar på hur systemet är schemalagt just nu. För att komma åt vår konfiguratorsida så går vi till lilla knappen här som heter
hantera plats på svenska. Nu står det här på engelska, men på svenska står det hantera plats. Vi går in här och hittar en flik som heter Reduxi-enheter. Och när jag klickar här så kommer vi då till en knapp där vi kan aktivera en tunnelanslutning via en API-token. Jag trycker på OK. Anslutningen aktiveras. Och så går vi till kontroller. Jag klickar på den här knappen och så ser vi att vi genast kommer till kundens konfiguratorsida. Det här är alltså hos kundens lokala nätverk. När vi är här så ser vi ungefär samma sak som vi ser i webbappen när vi är på första sidan. Bara att vi har en annan bakgrundsfärg som indikerar att vi är på konfiguratorsidan. Här ser vi också att det står Reduxi konfigurator och så kan vi särskilja de här åt. På vänster sida ser vi också vilka enheter vi har kopplade till den här enheten. Vi har Huawei, Sagemcom och Sonnen. Så för att konfigurera strategin så går vi då till fliken som heter strategier. Vi klickar här och vi ser att vi redan har en energihanterare inlagd. Vi klickar på denna. Och första sidan vi kommer till är våra senaste mätningar. Här kan vi se massa information som kan vara användbar vid en felsökning. Men just nu ska vi fokusera på hur vi konfigurerar energistrategierna. Vi trycker på menyn som heter Optimization Modes eller optimeringslägen på svenska. Och så kommer vi då komma fram till strategiinställningarna. Här ser vi då att vi har ett defaultläge. Det här defaultläget gäller alltid förutsatt att ingen annan strategi är aktiv. Så om vi tittar på förklaringen här så har vi defaultläget alltid på. Men mellan 09:00 och 15:00 så gäller då istället den här strategin som vi har lagt på. Vi ser också här för båda dem att vi kan definiera en exportgräns och en importgräns. Det här är hur mycket vi får importera eller exportera till nätet. Ställer vi en importgräns på 17 kilowatt så betyder det att vi tillåts importera 17 kilowatt från nätet. I mitten här ser vi också att vi har ett mål. Här kan vi välja genom den här lilla menyn och vi ser att vi får upp 4 olika mål. Så de här heter då självkonsumtion. Självkonsumtion innebär då att vi har netto noll export och import till nätet. Så har vi den på självkonsumtion kommer vi varken vilja exportera eller importera från nätet. Vi har också maximera produktion. Det här betyder att alla våra enheter kommer försöka maximera sin produktion så mycket som möjligt och alltså exportera till nätet. Det här kommer den göra med respekt av exportgränsen. Vi har också en annan som heter maximera konsumtion, vilket innebär då motsatsen, att vi kommer konsumera så mycket som möjligt. Det här betyder att vårt batteri till exempel, om vi har en strategi på maximera konsumtion, kommer vilja ladda så nära importgränsen som möjligt. Sist men inte minst så har vi också en peak shaving strategi där vi då kommer hålla på med effekttoppskapning. Jag kan väl lägga till också att är man väldigt insatt i hur sitt hem fungerar och hur nätavgifterna fungerar. Så i det här fallet så har kunden Ellevio och vi vet att topparna beräknas genom de 3 högsta punkterna. Man beräknar alltså genomsnittet på de här 3 punkterna på en månad och det är det du betalar för. Så här har vi en importlimit på 10 kilowatt. Så vet man att man mellan då som vi har valt här, som kunden har valt mellan 09:00 och 15:00, vet man att man har låga laster under dagtid. Men också bedömer att spotpriset, elpriset är lågt.
så kan man då se till att batteriet laddar upp. Sen kan man då i kolumnen där på importlimit, den kan du ju sänka. Så du kan ju själv också ställa in din effektvakt. Så att vill du köpa billigt mellan 09.00 och 15.00 och du vill sänka din medelberäkning alltså, av dina toppar, så kan du sätta 6 kW eller 5 kW. Men nu när de här nya tarifferna har kommit införlivat, så vill man ju dels köpa el billigt men också undvika effekttoppar, eller rättare sagt sänka effekttopparna. Och nu ska Max visa hur man lägger in AI själv. Innan vi går in på det här så skulle jag vilja visa, vi visar hur man kommer till den här strategin. Vi visar liksom hur man lägger till ett block hela vägen. Innan vi går in på AI så skulle jag även vilja visa, till exempel för det exemplet som Ronald pratade om precis nyss, när man har Ellevio-tariffer. För att visa det här så simpelt som möjligt så kommer jag då ta bort de här blocken som vi redan har valt. När ni har installerat en Reduxi så kommer den här menyfliken se ut på följande sätt. Ni kommer endast ha ett default-läge och målet kommer då vara på självkonsumtion. När vi har den här så betyder det alltså att du inte kommer importera någonting från nätet. Ditt batteri kommer alltså inte ladda överhuvudtaget. Så vi behöver då definiera en tidsram för när ditt batteri ska ladda. Det här gör vi genom att klicka på plus-symbolen här. Och vi skapar då ett schema. Jag trycker på skapa. Vi definierar här att vi vill ladda på natten till exempel, eller ladda batteri kan vi kalla den här för. Vi väljer vilka dagar som vi vill att det här ska gälla. Då väljer vi allihopa. Månader. Jag väljer alla. Och säg då att vi vill ladda vårt batteri mellan 22.00 på natten till 06 på morgonen dagen därpå. Som Ronald nämnde då så kan vi också ha olika importgränser beroende på tider. Här kommer jag börja först med att välja 17 för att spegla precis den som vi har i default-läget. Och så ska vi förklara skillnaden på hur vi kan sänka den här. Här ser vi också att vi har att batteriet, den får ladda och den får också ladda ur. Vill man inte att batteriet ska ladda ur mellan de här tiderna så kan man bocka bort den här och det betyder att batteriet inte kommer ladda ur. Och då kan vi inte kapa topparna. Här väljer vi minimum batteriladdningsnivå. Vi rekommenderar att vi lägger den här på 10%, men dubbelkolla alltid med din leverantör av växelriktare. Jag trycker då på konfirmera här och spara. Det här är den mest basala strategin som vi kan ha i Reduxi. Vi har ett läge där du själv konsumerar och så har vi ett läge där vi då maximerar vår konsumtion. Det här betyder att ditt batteri då kommer ladda så nära importgränsen som möjligt under natten. Och hur ska jag som kund tänka där då? Vi vet ju att self-consumption är någonting som du kan göra från egentligen mars till september, vår och sommar. Men på höst och vinter så har vi ju ingen sol, ingen större solproduktion. Så hur ska vi tänka där då på höst och vinter? Hur batteriet ska ladda? Precis, och just därför så byter vi målet här från självkonsumtion till maximera konsumtion. Det här kommer göra att ditt batteri hämtar effekt eller energi från nätet med hänsyn till den här importgränsen. På så sätt kommer ditt batteri att ladda och den kommer göra det mellan 22.00 till 06.00. Så mitt mål då under höst och vinter,
det är att batteriet ska ladda billig el från nätet. Ja, och då ska jag alltså då välja de månader då jag vet att jag har en låg solproduktion. Så jag vill att det ska ladda upp under dagen när det är billigt. Men samtidigt vet jag till exempel med Ellevio att jag kan åka på höga tariffavgifter, effekttoppar. Ska jag ha 17 kilowatt då, eller tycker du jag ska sänka den? Och det är en bra fråga. Och det är på det här sättet som vi jobbar med effekttariffer då. Så vi ser att Ellevio mellan 22 till 19.00, va? Är det? Eller vad? Nej, 06 till 22.00 så har Ellevio då en effekttaxa som är något högre. Det vi kan göra då, det är att vi faktiskt kan sänka den här importgränsen som gäller på dagen. Den här kan vi lägga till ungefär, säg 6 kilowattimmar. Och eftersom att vi räknar den halverade effekten på natten så kan vi då ställa den här till 12 kilowatt. Så när batteriet laddar med 12 kilowatt på natten så räknas det då som 6 kilowatt istället. På det här sättet så kan du försäkra dig om att vi inte importerar mer än det angivna som vi har definierat här. Och det enda jag ska tänka på då att självklart vill jag inte att batteriet ska ladda upp på sommaren. Och då väljer jag bara de månader som jag önskar. Det vill säga då väljer jag kanske från oktober, november till mars. Så man behöver ju inte ha alla månader i kryssade här. Precis, och det här definierar du då efter dina behov, om du vill göra så. Så vill man inte tänka på allt det här, eller om man vill ha en verklig spotprisoptimering, så kommer vi då att gå in på AI. Och den här AI-verktyget som Reduxi har gör just detta. Den maximerar utefter spotpriserna. För att lägga till den här så trycker vi på plussymbolen här. Och vi scrollar ner till den strategin som heter AI Energy Manager. Vi trycker på skapa. Och här har vi lite olika alternativ. Som ni ser så har vi förbockat på ja. Någonting som heter batteriarbitrage. Har vi den på ja så betyder det då att vi kommer ladda batteriet när vi har låga priser. Och så kommer vi ladda ur batteriet till nätet för att få vinster. Maximera våra vinster. Vi förstår att i de flesta fallen så kanske inte man vill sälja den energin som man har lagrat i sitt batteri till nätet. Och då rekommenderar vi att vi bockar bort denna. När vi gör det så ser vi att vi får 2 andra alternativ här. Och de alternativen vi får är egentligen bara hälften av cyklarna. Så vi ser här att vi har första alternativet är ladda batteriet från nätet. När denna är bockad till ja så har vi alltså att vi laddar vid låga priser från nätet och vi laddar med solcellsproduktion. Så vi kommer alltså inte ladda ur till nätet, utan vi kommer endast ladda när det är billigt och resten av tiden så har vi då självkonsumtion. Det här rekommenderas starkt på vintern, till exempel när vi har en hög förbrukning och vi vill vara så nära självkonsumtion som möjligt. Om vi scrollar ner här så kan vi se att vi har lite avancerade inställningar. Vi har en target sock range eller alltså batteriets laddnivå. Det här är inom vilka laddnivåer som AI ska vara aktivt. Vi kan till exempel välja att batteriet ska vara aktivt mellan 20% och 100%. Det här betyder att AI jobbar inom det här spannet och resten av tiden så reserverar vi vår effekt för annat, till exempel peak shaving eller självkonsumtion. På vintern så rekommenderar jag att vi har
den här inställd på hela spannet så att AI får jobba optimalt med spotprisoptimeringen. På sommaren till exempel kan det vara lite mer användbart att du säger ja, jag vill att mitt batteri alltid ska vara laddat med minst 40%. Då kan vi sänka den här till 40% och resten av tiden så tillåter vi att batteriet laddar med sol enbart i självkonsumtionsläge. Jag trycker på bekräfta här och då ser vi att vi har vår AI Energy Manager inlagd. Den här strategin fungerar på följande sätt. Den bestämmer alltså i vilket läge som batteriet ska gå in i. Så att den AI egentligen gör är att den bestämmer, okej, nu är klockan 5, nu är det jättedyra priser, nu vill vi vara i självkonsumtion. Eller så säger den, okej, nu är klockan 2 på natten, priserna är väldigt billiga, då går vi in i maximera konsumtion. Så AI bestämmer vilken strategi systemet går in i. Men den gör det här fortfarande genom att respektera import- och exportgränserna. Så mellan 22.00 och 06.00 så kommer AI fortfarande respektera importgränsen på 12 kW och resten av dagen så kommer den respektera importgränsen 6 kW. Och så kan vi fortfarande gardera oss mot våra höga effekttopppriser. Som jag som kund eller installatör ska ändra en sajt där vi har ett schema från början. Det kan ligga kvar eller ska man ta bort det? Så om vi har till exempel effekttariffer så rekommenderar jag att den här ligger kvar. För att den här schemaläggningen då styr ju vilken import- och exportgräns vi har vid de olika tiderna. Skulle det vara så att det spelar ingen roll för dig i dagsläget, du kanske inte har fått effekttariffer ännu, då kan du ta bort den strategin till exempel som vi lagt mellan 22 och 06. Det är många som kanske också har en hybridbil eller har en elbil hemma. Och oftast laddar man i Sverige på kvällen eller på natten. Så låt säga att jag har en Kia elbil och laddar den på kanske på säg 6-8 kilowatt. Tycker jag ska sänka nivån på batteriet då för att minska lasten? Ja, och detta gör ju Reduxys AI själv. Så att när Reduxys ser att du laddar din bil, dina laster går upp på natten, då slutar batteriet ladda tills att din elbil har laddat klart. Och då kommer laddningen av batteriet igång på natten. Det här gör vi då för att skydda våra säkringar. Vi vill inte att några säkringar ska smälla. Och vi vill fortfarande respektera importgränsen som vi har hemma. Bra, så då kan jag som kund helt enkelt tänka på att jag har egentligen 2 batterier som jag vill ladda. Dels mitt hemmabatteri som installatören har installerat och sen bilens batteri. Och då räcker det med att man sätter importlimiten så att bilen prioriteras först. Det stämmer bra. Precis så. Då tror jag vi har gett en ganska enkel bild på hur man kan göra när man går från schemaläggning till AI. Men Max har också visat hur man kan göra för att själv lägga sin strategi med schemaläggning. Så att ha koll på var ni bor, i vilken region i Sverige, vilken nätägare ni har. Och ni kan läsa hur nätägaren tar betalt. Nu har vi pratat om Ellevio och vi kommer prata om flera olika nätägare. Så det är att ni följer oss här på YouTube. Ge gärna en like till Maxwell och mig så blir vi jätteglada. Och sprid den här kunskapen bland kompisar som har Reduxy och installatörskollegor. Tack så mycket. Tack.